Jag heter Jesper Johansson, är 25 år gammal och bor i Hällevik. God morgon! God morgon! Grattis till seger, Jeppe! Ja, tack ska du ha! Jag har spelat i Mjällby AIF i A-laget i 5 år. Jag är målvakt och har spelat i Mjällby sedan jag var knatte och följt hela vägen upp till A-laget. Hur går det? Då tar man 2 åt sidan. Var en vän, få en vän handlar om att förminska mobbning och rasism i skolorna och i samhället. Nolltolerans mot kränkande behandling i Sölvesborgs kommun. Vi gör det genom att vara ute i mellanstadieklasser i Sölvesborgs kommun.